Vi har inte iPad med oss det här avsnittet. Nej. Nej. God morgon. Eller ligger i väskan om vi skulle vilja ha den. Ja. Behöver vi inte. Nej. Hej och välkomna till ännu ett avsnitt utav Snosa med Simon Emil. Idag är det fredag, vilket är location? Det är lite vi är dåliga här. Detta skulle vi ha gjort på Halloween. Ja. Det hade ju varit perfekt. Vi skulle egentligen ha gjort det förra veckan, men... Ja, men det gick inte. Det gick inte? Nej, vi var tvungna att skjuta på det. Vi fick... Oj, oj. Nu händer det. Nu blev det ju... Nu blev det väldigt tyst. Nu blev det ju mer creepy. Nu dog strömmen här. Det är nu monster kommer att ta oss. Vi är på spökhuset i Grönlund. Ja. Och förr var det en massa saker som lät och så här rörde sig. Men nu dog allt. Det blev väldigt mörkt. Eller lampor. Men... Det här är dock mer obehagligt. Nu har vi ett av våra egna röster. Tystnad ekot. Ja. Läskigt. I alla fall, det är redan. Vi tar in the moment. Vi har fått ett paket. Eller ska vi öppna paketet först? Mm. Let's do vi it. Vi har fått ett paket. För jättelänge sedan. Men, vi fick det för ett tag sedan, men det tog ett tag för oss att hämta ut det. Vi ska även, om ni vill skicka saker till oss. Det är inget vi har gått ut med public att man kan göra. Nej. Men det är någon som har tagit initiativ och gjort detta. Vill man skicka saker till oss kan man göra det på den adressen som kommer upp här. Ja. Ska vi öppna den här nu? Nu öppnar vi. Vi har ingen aning om vad det är. Det är väldigt risky att öppna paketet i sändning. Ja, fan. Eftersom vi inte har någon aning om... Kan du inte så här typ... riv bort den. Ska jag bara dra? Ja. Fuck, vi behöver inte lådan väl? Eller? Åh jävlar. Postens tejp. Posten knows what they're doing. Så. Nej, jo. Åh jävlar. Jag ser något. Jag ser ett brev. Ett brev? Vad är det här? Någonting? Ingen vet. Donerar min gamla väckarklocka som kanske kan användas på fredagar. I snusen med Simon Emil. Hälsningar Aina. Nej. Polisen. Simon och Sette finns som presentpapper. Vad? Är det där jag? Det är Simon och hälsning. Ja. Fantastiskt. Oh, fantastiskt. Vadå, det är Aina som fick henne till oss. Det här är jättekul. Det här gillar jag. Det här är den personen som alla vill ha sex med. Aina. Fuck Aina. Den funkar ju. Kan vi få den att lysa? Gör det? Ingen vet. Det går inte. Men den rullar i alla fall. Men det här är ju helt fel tid. Ja, det ser jag. Det är 4:15. Skitsamma, tack så mycket. Det här gillar vi, det här är ju kul. Schysst. Men det här du där. Nu händer det grejer. Alltså det låter som det kommer ut som en gas. Ja. Det är det, det är det, det är deras plan med bara fuck snoozers. De ska smoke us out. Alltså det här är fan läskigt. Det är ganska obehagligt. Jag placerar den här, Aina. Det är fel tid och den kommer inte ringa, men tack. För vi gick runt här lite innan. Det var jättekul. Ska du berätta? Det är en gång ner här. Ja. Och så hörde man ett barn som bara typ hjälp, hjälp, ah! Och skrek och bara typ. Så jag bara, okej, det är ett barn här nere. Så jag bara, vi går ner och tittar. Ja. Så går Emil ner från trappen. Och så säger han typ såhär, stoppa in handen för att hjälpa mig. I alla fall, så här. Och så när man går för nära den här väggen där man ska stoppa in handen. Då bara det typ gick igång en massa lampor och jävla... Det är skitläskigt. Och vi typ alla sket ju på oss. Alltså, det kanske inte låter läskigt nu, men det var fruktansvärt. Det var fan. Jag fick typ såhär hjärtklappning. Vi skulle ta med kameran och visa, för det vågar jag inte. Nej. Jag vet inte hur mycket vi får gå runt. Vi lämnar oss här själv och vi utforskar. Det är det som är lite läskigt. Att det liksom är... Vi är ensamma. Men du har aldrig varit i ett spökhus förut? Nej. Jag som barn bara sa nej, detta är inte något jag vill vara med om. Mm. Så att det enda jag varit på är typ Disney spöken, så det var typ för sommaren. Är det läskigare än det här? I och för sig har du inte gått runt det här. Nej, och detta är antagligen läskigare för att Disney har inga jump scares. Det är bara att det är massa typ demoner och grejer, och det är massa projektorsaker. Men det är så här fint ändå på något sätt. Ja, mer. Det är som en kärlekstumme gone spooky.
Det är typ såhär, då åker de vagnar som vänder de där mot en spegel. 5 minuter gott, som blubububa. Så vänder de där mot en spegel och då kan du se typ demoner ovanför den här korgen du sitter i. Som typ följer med korgen, jag vet inte om de har gjort det, men det är jättekul. Här är det ju bara jumpscares, och jag hatar det. Vem hatar inte jumpscares? Det är typ anledningen till... Fast man får ju inte någon så här jävla så här kick. Man får ju en kick, det är ju kul. Det var ju kul efteråt. Ja. Men det var ju inte kul just då. Nej, vi var asrädda. Och det är faktiskt inte kul. Nu är ändå belysningen på här så att vi kan säga någonting. Det är ju absolut inte kul. Jag hade gått själv här inne och det är mörkt. Och det hade varit läskigt. Jag hade inte tyckt det var kul. Nej. Det är inte någonstans. Det var så nej. Det är bara, no. Det är så här, jag kan se på skräckfilmer och titta på den med andra. Men jag skulle aldrig titta på en skräckfilm. Nej, inte jag heller. Inte en chans. Det är liksom bara... Inte jump scare grejer i alla fall. Men jag tycker så här skräckfilmer, typ som Shining, är en av de läskigaste filmerna jag sett. Bara för att den är så obehaglig. Ja. Du har sett den? Nej. Nej. Men jag, återigen, alltså jag som barn, jag visste att jag ska hålla mig ifrån allt som har med skräck att göra. Men alltså den filmen, den är så här, det är inte så här, det är inte så här jumpscares riktigt. Det finns några. Det är mer psykologiskt. Ja, exakt. Mm. Det är så, alltså det är så här, hela stämningen och allting i den filmen, liksom, det, man bara känner. Det är bara obehagligt att titta på. Ja, och det är det som, det ger mig mer så här obehag. Mm. När man, efter man sett en sån så känner jag mig, alltså liksom så här, sen när man typ ska gå hem eller liksom fan, så här. Jag mår inte bra av detta. Ja. Det bara förföljer en. Mer än en jumpscare gör. Ja. Men det är samma, om du går i spökhus som har människor som så här, är utklädda och ska ta på en och typ skrämma fram och skrämma en och sånt. Mm. Det måste ju vara jätteobehagligt. Jag har aldrig varit med om det, men jag kan bara tänka mig. Det är sådana här. Att, om du, ja, jag vet. Men du går runt här inne så bara de kommer. Vad ska du göra? För att slå dem? Så, legit question. Nu man bara... Du har ett vapen med dig. Bara hugger ner dem. Och sen såhär jag skulle vilja anmäla en död demon. Igång, ja, fyra. Det händer hela tiden här. Ja. Det är så här men det är ju rent självförsvar. Mm. Det är ju obehagligt ju. Sant. Jag vet inte, det är min spontana känsla av den här platsen. Ja, den liksom, jag har inte varit på Gröna Lund. Eller alltså jag var på Gröna Lund i somras några gånger när det var så här konserter typ. Mm. Men du har inte varit och gått här inne? Har du gått här inne någon gång? Ja, men det var liksom sjukt länge sedan. Jag har inte åkt någonting på Gröna Lund på jättelänge. För det är sämst. Ja, jag har aldrig varit på Gröna Lund innan. Alltså det är inte sämst. Det är bara liksom, jag gillar Bergdalbanan med loopar. Mm, det finns ingen loopar här, annars är de ju bra. Men det är bra, då kommer jag älska det, för jag hatar loopar. Det är typ det värsta som finns. Jag tänker inte sätta mig i dem. Alltså, återigen, mitt inre jag bara typ såhär, nej, don't do that shit man. Just pull yourself out of that crap. Och man bara typ, yeah well, men jag ska annars... gå. Men det är sorgligt, för alla andra tycker om att åka sånt. Så det går man och ställer sig i kö, och man bara, jag väntar vid utgången. Så går man och ställer sig där. Och så får man stå där i typ så en halvtimme och vänta. Det tar alltid så lång tid för de kommer fram och åker och sen kommer ner. Ja, men om vi säger så här, Gröna Lund är bra, men det är inte för mig. Nej, okej. För de har inte några loopar. Ja. Jag hade antagligen älskat det. Eller hur? För jag gillar inte loopar alls. Jag gillar typ, jag gillar berg-dalbanor, men det får vara på en måttlig nivå. Ja. Det får kila lite i magen, men nej, alltså, paniken ska inte komma. Jag ska känna liksom den här stunden att nu dör jag. Det är nu men det känns som är hemskt ju. Det är nu, nej, det är det som är liksom, för då känns det som man har överlevt döden. Ja. Och så känner man sig som bara, men det är ju inte kul. Oh, livet, jag måste ta vara på alla möjligheter, wow. Kanske ska göra en snygg så här teenage quote-bild om att livet är viktigt. Så här, wow, lägg upp på Instagram. Oj, wow. Jag överlevde det hemska. Carpe diem, fånga dagen. Du fångade dagen i Bergdalbanan när du alltså, åker. Det, bara typ... Alltså, det är samma sak som att jag hatar Carpe diem. Jag hatar alla de här teenage quotes. Mm. Du borde alltså hata Tumblr. Nej, alltså Tumblr, det finns Tumblr har ju allt i och för sig, men det finns det är mycket nice quotes. Mycket quotes. Ja, det är klart. Men det och finns Mariana. På Tumblr, men nej, det är inte det. Jo, det är sant. Svin mycket av det är alla hipsters en gång. Ja, men liksom, det finns ju alltså jag tycker att Tumblr är nice för det är ju liksom så här, jag gillar ju design. Mm. Det finns ju så här. Det är mycket design här. Ja, också. Exakt. Mm. Så är det en sån kille som borde gilla Vimeo? Alltså, grejen är, det finns många, många snygga filmer och sånt som jag tycker är snyggt finns på Vimeo. Men man kan ju inte bli någonting på Vimeo. Nej. Det är inte där framgången grejen, finns. De som laddar upp på Vimeo, det är bara av en principsak. Att de inte vill ladda upp på YouTube. Att det är såhär, oh, det är för fin. Jag får arty party. Mm. Får inte hänga på YouTube. Men det är synd, för liksom, jag skulle ju titta på filmerna även om de var på YouTube. Ja. Det är bara att de finns på Vimeo nu, så då blir det att man tittar på Vimeo är ju typ bara en stor bank av arty party. Fast Vimeo har ju bättre kvalitet på sina videos än... Man kan ha bättre kvalitet på Vimeo än på YouTube. Mm. Man kan även ha upprättsskyddat material på Vimeo utan att åka dit.
So kids. Ja, de bryr sig inte där. Nej. Det är svårt att bli känd där dock. Ja, eller hur? Det går till, finns det Vimeo-kändisar som man känner till? Svar mig. Julian Smith laddade upp en video på Vimeo en gång. Han sa att detta kommer aldrig hända igen. Jag hatar mig själv för att jag gör det. Varför gjorde han det då? Princip, det var någon sån här grej. Han, han gjorde någon sån här camera test där han liksom såhär, wow, filmade på natten. Då var det såhär, wow. Okej, okay. Och du känner att han var tvungen att ladda upp det. Man kan inte göra ett camera test utan att ladda upp det. Vimeo night quotes. Vimeo videos, artigt. Wow. Oh my god. Ja. Mm. Jag har också filmat på Vimeo. Ja. Jag har en profil där. Typ tre filmer har jag. Är du Vimeo? Nej. Vad är det för filmer? Är det artigt? Musik. Arty-farty. Nej, det är inte. Det är trumcovers för att det var upprättningsskyddat material så de blir blockade på YouTube. Jag har aldrig sett ett speltrummor. Det ska jag kolla upp. Mm, gör det. Jag har sett ihop ett trumset. Ja, det har jag också. Alltså den filmen. Liksom inte för, just det, jag har en annan kopp för vi hittar inte min. Vi var tvungna att diska, då orkar vi inte. Ja, exakt. Vi hittar den, men ja, fuck. Mm. I alla fall. Den videon när du sätter ihop ditt trumset, man satt ju bara och väntade på att... Men... Ja, nu ska jag spela. Ja, så kommer det aldrig. Det är som världens största... Antiklimax. Ja. jag fattar inte att den har fått mycket, den har fått ganska mycket visningar ändå. Ja. Vilket jag inte förstår, för den är jättedålig. Det är typ 10 minuter lång när jag bygger ett trumset på min vind. Mm. Tyckte liksom, du det var kul? Ja, det var, men liksom, jag tittade liksom så här bara... Det är inte så nu bara, händer det snart någonting. Nej, nej. Det är liksom man bara så här, yeah. Du bredde en macka right. Och bara typ, Ja. Lättsam underhållning, eller vad? Ja, det är bättre än Jack and Jill i alla fall. Nu ska vi gå på en Adam Sandler rant. Okay. Rant. Han är sämst. Jack and Jill? Det är en film med Adam Sandler där han både spelar Jack och Jill. Han spelar två karaktärer. Han spelar både kille och tjej. Okay. Tänk hur mycket pengar. Ja, det är han själv som har producerat den också. Ah. Annars skulle han ju aldrig... Det är sjukt att han får en roll. Men tänk att han får en roll i en film. Mm. Tänk en huvudroll. Och så har han två huvudroller alltså, i samma film. Och han är ju värdelös liksom bara han är själv. Ja. Alltså. Ingen bra film han då. Nej. Men det är väl en sån alltså, Hollywood-rulle som får väl jättemycket. Han allmänt, så grown-ups och allt är värdelöst. Ja. Och det är det som... En av de roligaste personerna jag vet, alltså så här, det är Andy Samberg. Alltså han är känd från Lonely Island, som ni säkert vet vilka är. Han är även huvudskådespelaren i Hot Rod. Mm. Han är stört rolig, men nu har han börjat göra filmer med Adam Sandler. Du har tappat all respekt. Ja, men till exempel så, det är en film som finns som heter That's My Boy, som jag vägrat se. För att Adam Sandler är med. Och sen nu ska han Andy Samberg, alltså en jävligt lik namn, de kommer bli förvirrade alltså typ där. Andy Samberg ska vara med i Grown Ups 2 också, men det är också Adam Sandberg. Nej, det är Grown Ups 2. Ja, du vet vem Andy Samberg är eller hur? Ja. Han men det här är... kommer inte bli bra. Nej, jag vet inte vad gör då. Grown Ups var ju inte speciellt bra. Det var ju inte bra. Varför gör man en Grown Ups 2 då? Men varför gör de 2 på allt? Kan vi prata om det? Att Hollywood, de tar filmer som inte är speciellt bra från början. Och så gör de alltid typ en 2 och ibland en 3. Och man bara typ, det var för mycket att ni gjorde en. Men det är ofta liksom så här. Men det är ju sådana familjefilmer som alla ser. Alla hatar på så, men så 1 är jävligt bra film. Mm. Resten är värdelösa. Då är det bara, men nu kan vi känna... Det blir köttigare och köttigare. Jag vet, det är det enda. Men 1 är ju inte en sån. Nej, 1 är ju inte köttig egentligen. Den är, har du sett den? Ja, jag har sett alla. Ja, men den är ju liksom, den är ju så här, wow. Ja, det är mindfuck. Ja, precis. Mind det är det som är nice. Ja. Och sen blir det bara slakt hela vägen sen. Mm. Typ vilken är det? Är det 3:an de har så här, de kastas ner i nålar med det här huset? Ja, nej, är det 2:an eller 3:an? Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte. Men den tycker jag nästan är den sämsta. Ja, för då är det bara allting typ, nu ska det köttas. Allting efter 1:an är ju sämst. Ja, ja. Alltså jag var just inte, de sista är ju också jävligt dåliga. Men det är samma sak som... Det är så hur långt kan du ta den utan att det bara blir kass men och försöka lysta in dig? Men 1:an är ju verklighetstrogen. Det är det som ja, det är nice. Det är grejen. Sen blir det ju bara, man ska få såna här aha-upplevelser, men istället blir det bara typ man bara, ja, typ, man bara, men liksom, det är som med Matrix 1, skitbra, de andra, Och, ja, det finns så mycket exempel. Star Wars, alltså de första 3 filmerna är jävligt bra. De nya som är prequels, nej, det är det. Fy fan. Man blir, alltså, jag såg dem för bara någon vecka sedan. De är inte bra. Står det så 1, 2, 3, alltså de första 3. Och sen när man har byggt upp dem, man bara, detta är bra. Så kommer man till episode 1 och man bara typ,
Det är fruktansvärt. Jag ska ju inte fortsätta se episode 2 och 3. Och nu kommer alltså, de nya. Man tyckte ju de var bra när man var liten. Ja, men för det är klart, för då är du liten. Ja, exakt. Då tyckte Star Wars. Jag kommer ihåg, alltså jag tittade ganska mycket på Star Wars när jag var typ så här hemma och var sjuk när jag var liten. Mm, jag så då kommer jag ihåg att jag gillade de så här typ ettan och de alltså de nya versionerna mer för att det var mer så här lightsaber så när jag tittar på de gamla så var det liksom så här de slåss ju aldrig, de bara pratar ju. Ja, ja, det nu bara är det dialog alltså. Nu är det tvärtom. Ja. Det är liksom så här ja. Nej, suck. Är inte konstigt klockan har ringt. Båda har ringt. Eller? Ja, det borde den. Jag råkar ställa den fel. Det kommer inte hända då. Den skulle ringt för 5 minuter sedan. Jag gör ingenting, för det har varit ett fint samtal. Eller nu har vi en ny. Nu har vi en ny klocka. Det ska dock finnas light. Det står light av. Bara en light. More time. Det uppskattas. Skicka saker till oss. Ja. Inga bomber dock. Nej. Men saker. Vad som helst så länge inte en bomb. Alltså skicka smågrejer, för det är jättekul. Vad vill vi ha? Jag önskar mig en ny Mac. Mm. En bil. Skulle jag vilja ha en bil. Ett hus. En större lägenhet. Mm. Vi vill ha massor med grejer. Men skicka små saker då. Presenter. Ska vi skriva en önskelista? Och ha mig i. Vänta, jo. Ja, light. Vad är light ju? Man måste bara göra på rätt sätt. God morgon. God morgon. Nu lyser den ju. Du ser det knappt. I am beautiful in every single way. Words can't bring me down. No. You're ugly. Shut up!